Celiaki innebär att man inte tål proteinet i sädesslagen vete, råg och korn. Då en person med celiaki äter gluten så reagerar immunförsvaret med att bilda antikroppar. Man säger att det sker en autoimmunreaktion. Och denna reaktion leder till att tunntarmens slemhinna blir inflammerad. Och på tunntarmens slemhinna så har vi tarmludd, även kallade villi, som tar upp näring från den maten som vi äter. Och när tarmen blir inflammerad så skadas de här tarmludden och näringsuttaget blir sämre. Och därför så är det vanligt med näringsbrister hos nydiagnostiserade. Symptomen vid celiaki skiljer sig mellan olika åldrar, men också från person till person. Barn kan växa dåligt och vuxna kan ha symptom som benskörhet och trötthet. Och celiaki kan utvecklas när som helst i livet. Diagnosen ställs av läkare efter utredning. Det tas blodprover, bland annat för att se om man kan hitta antikroppar mot gluten i blodet. Eventuellt så tas det också prov från tunntarmen för att se om den är skadad. Det är viktigt att tänka på att inte gå över till glutenfri kost på egen hand eller innan utredningen är färdig. Och det här är för att det då kan ta längre tid att få rätt diagnos. Vid celiaki är behandlingen en glutenfri kost, fri från vete, råg och korn. Även spält och dinkel innehåller gluten eftersom dessa sädesslag är släkt med vete. Det finns många naturligt glutenfria produkter, till exempel potatis, ris, bovete och quinoa. Det finns också särskilda livsmedel som är lämpliga för glutenintoleranta och de har en glutenfri märkning, det överkorsade axet. Märkningen garanterar att produkten är säker för glutenintoleranta. Och som det ser ut idag så får dessa produkter innehålla max 20 ppm gluten och då kallas glutenfria. Eller max 100 ppm gluten och då märkas med mycket låg glutenhalt. ppm står för parts per million, det vill säga delar av en miljon. För att få mer kunskap om den glutenfria kosten så är det viktigt att få träffa en dietist. Dietisten kan också ge råd om hur man ska göra när man går på restaurang, när man är ute och reser eller lagar mat hemma. Forskningen har också visat att det är bra att träffa andra med celiaki och utbyta erfarenheter. Nej, intoleransen mot gluten är livslång. Något som däremot oftast växer bort är veteallergi, vilket små barn kan vara allergiska mot. Nej, det gör det inte. Sojasås är glutenfritt. I Livsmedelsverkets senaste analys av sojasåser kunde inte gluten påvisas. Ja, det kan man. Och det beror på att proteinet i havre skiljer sig från det i vete, råg och korn och är glutenfritt. Analyser har visat att vanligt havre ofta innehåller för höga halter av andra sädesslag och därmed gluten. Så därför rekommenderas att välja rent havre som specialhanterats. Och produkter som innehåller ren havre får bära den glutenfria symbolen.